Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och idag ska vi prata om konservativ kriminalpolitik. Jag har med mig som gäst här i Samtal med samhället idag Tony Gustafsson. Tony är doktor i idé- och lärdomshistoria vid Uppsala universitet. Välkommen hit, Tony. Tack så mycket. Du har just avslutat rapporten som heter En konservativ kriminalpolitik och du har gjort för tankesmedjan Oikos. Vad kom ni fram till eller vad kom du fram till? Rapporten är en genomgång av de tre konservativa partiernas kriminalpolitiska program. Av de utspel de har gjort av kriminalpolitisk typ de senaste åren. Men framförallt är det de riksdagsmotioner, de tunga riksdagsmotionerna som de tre partierna har lagt. Och då talar vi om alltså om det är Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna, eller hur? Är det inte så? Ja, de som på ett eller annat sätt är att beteckna som konservativa i svensk partipolitik. Ja. Och det hela, själva grundfrågan är hur ser deras kriminalpolitiska program ut då? Framförallt manifesterat i riksdagsmotioner. Hur ser, på vilka punkter skiljer de sig åt och på vilka punkter så förenas de helt enkelt sin kriminalpolitik. Mm. Och för att göra det så gick jag tillbaka så att jag undersökte de senaste 6 årens motioner när samtliga tre partier har befunnit sig i oppositionsställning och därigenom har kunnat renodla sin kriminalpolitik. Det är själva grundutförandet på undersökningen. Ja, du kom fram till att det fanns en ganska tydlig samstämmighet här, eller hur? Ja, alltså det finns... Man kan betrakta resultaten på lite olika sätt. Om man tar på en väldigt konkret nivå så undersökte jag 55 lagförslag som ett eller flera av partierna hade lagt. Det är centrala lagförslag, inte sådana. Det handlar inte om straffskärpningar för snatterier eller något sånt där, utan centrala lagförslag. Och det visar sig att 25% av de här lagförslagen stöddes i dagsläget av samtliga tre partier. Och hälften av lagförslagen stöddes av åtminstone 2 av de tre partierna. Mm. Det är så att säga grundresultatet som jag kom fram till då. Men sen när man tittade vidare på ett mer kvalitativt, alltså vad sägs i de här förslagen, så visade det sig att de tre partierna har en ganska långtgående samsyn vad det gäller vilka problem som står i centrum, vilken kriminalitet som är mest akut. Men att de också var och en för sig har identifierat ungefär samma lösningsförslag på dem. Och det är den meningen som jag menar på att det råder en slags fundamental samsyn helt enkelt mellan de tre partierna. Ja, förstår. Vad ska man göra med rapporten då? Ja, det är frågan. Det är en fråga som jag ställde mig själv. Det brukar ju alltid vara som med vetenskapliga avhandlingar att de är imponerande och så, men man måste göra någonting med dem också så att de kommer ut. Ja, jag tänker mig så här att vi närmar oss ett val här om 1,5 år. Ett riksdagsval där för första gången på 100 år så finns det ett konservativt regeringsalternativ som håller på att formera sig. Det borde vara, tycker jag, politikens och journalistiken och opinionsbildningens roll i det här läget att söka beskriva var i detta konservativa alternativ består. Mm. Och då skulle jag vilja säga att det här är det är mitt bidrag till att åtminstone ta och ringa in vad kriminalpolitikens innehåll skulle kunna innebära då. Eller hur den skulle kunna gestalta sig efter nästa val. Ja. Så att det, sen i rapporten riktar mig också till de tre partierna jag undersökt och pekar ut alltså
lite, men jag recenserar väl inte partierna, men jag pekar ut minstande ut att det här är, här finns vissa särdrag, här finns styrkor och här finns saker som man kan tänka på i det individuella kriminalpolitiska samarbetet. Sen nästa möjliga steg är ju helt enkelt, det handlar ju om det finns en politisk vilja att närma sig varandra, att etablera ett mer formaliserat samarbete som vi inte har haft hittills då. Och det där är ju ett, det är en fråga om politisk vilja inom partierna, och det är också en fråga om, ja, möjligtvis partitaktiska hänsynstaganden som spelar in där. Ja, det kan. Men åtminstone så, det är åtminstone ett bidrag till hur de tre partiernas kriminalpolitik gestaltas i dagsläget, och det har jag inte sett någon publikation som har uppmärksammat tidigare i alla fall. Nej, det är spännande, för att det är klart den politiska viljan kan ju du kanske inte som forskare göra så mycket åt, men nu finns det i alla fall då en plattform så att man skulle kunna gå vidare på det här planet om man skulle vilja. Det är väl så man ska tolka det, eller hur? Ja, jag tänker med det. Jag tänker med det. Men du, vad vinner då respektive parti på att närma sig varandra? Till exempel, det står i rapporten då att Moderaterna har den mest strukturerade politiken eller någonting sånt där. Men SD har den tuffaste hållningen. Vad skulle till exempel Sverigedemokraterna vinna på att närma sig Moderaterna och Kristdemokraterna i det här? Jag skulle säga att det finns väl åtminstone två typer av svar på den frågan. Det som går att vinna omedelbart, för om vi tar utifrån SDs perspektiv, är helt enkelt att partierna har saker att lära av varandra. Just eftersom de har lite olika profiler och de har olika kvaliteter helt enkelt. Jag argumenterar lite i några sådana utblickar som jag gör över att partierna har ganska mycket att lära av varandra, och det finns ett engagemang inom partierna som man kanske bättre kan ta tillvara om man tittar på hur de andra partierna gör. Så ett svar på frågan är att SD i det här fallet skulle kunna ta och lära sig av exempelvis hur Kristdemokraterna har lagt upp sitt kriminal- eller rättspolitiska arbete. Då. De har fokuserat det till ett antal motioner som den rättspolitiska talespersonen lägger fram. Medan som kan lära sig av systematiken då, av Moderaterna, som är det äldsta partiet och som har en lång tradition av att förstås bedriva rättspolitik. Det är ena nivån. Den andra nivån, den stora behållningen, är ju om SD skulle kunna få till stånd ett formellt samarbete, så skulle det underlätta realiserandet av partiets egna kriminalpolitiska program. Då. Den här närheten mellan partierna som finns nu, den har ju uppstått på väldigt kort tid, de tre senaste åren kan man säga. Ja. Och det har uppstått utan något formellt samarbete. Så att den stora vinsten skulle naturligtvis vara att skapa en gemensam kriminalpolitisk plattform, lägga fram den inför valet och se om det vinner gehör helt enkelt. Ja, jag förstår. Vad ser du, vad du sa, vad SD skulle kunna vinna genom att titta på Kristdemokraterna respektive Moderaterna? Vad skulle de partierna, Moderaterna och KD, kunna vinna av att titta med, om de tittar på SDs program, så att säga? Kanske bli tuffare med, eller vad tänker du? Ja, SD har ju utmärkt sig under hela perioden just att de driver väldigt långtgående förslag. De manifesterar en politisk vilja att omgestalta delar av det svenska rättssystemet helt enkelt, straffrätten. Och det där liksom, i det ligger också en strävan efter att tänka lite utanför boxen helt enkelt. Man får fram långtgående förslag, man hittar förslag exempelvis utifrån utlandet som man presenterar.
man manifesterar en politisk vilja att genomföra saker och ting. Och den viljan skulle jag säga är inte, har inte varit lika framträdande inom de två andra partierna. Nej. Helt enkelt. Nej. Ända fram till de senare åren helt enkelt. Nej, för vi kan väl konstatera att Beatrice Ask, moderata justitieminister under Reinfeldts regeringar, hon var väl inte Klaras lysande stjärnan egentligen på regeringshimlen, om man ska vara alldeles ärlig. Och dessutom så utsågs väl också den här famösa Dan Eliasson till rikspolischef under Reinfeldts sista regering. Det var precis på våren innan han bytte där. Så att, det tror jag det var, ja. Det är 2014 vill jag minnas. Inte alldeles meriterande kanske. Sen tillträdde han ju under Socialdemokraternas första, eller Löfvens första regering då på hösten 14 där. Mm. Eller om det var våren 15 var det kanske. Ja, ja, men du, ja, vad händer nu? Jo, jag tänker framåt till med, ja, med rapporten specifikt. Eller, ja, jag tänker vad händer? Rapporten ligger där. Har du någon funktion mer? Eller du har lämnat din rapport nu och sen så är det... Jag har lämnat rapporten och jag ställer gärna upp för intervjuer och berättar om den helt enkelt. Mm. Den har skickats ut till nyhetsredaktioner runt om i landet. Den har skickats ut till samtliga riksdagsledamöter från de tre partierna som tas upp i rapporten så att säga, alltså motionsundertecknare helt enkelt, mm, till de rättspolitiska talespersonerna och det. Så det är spännande att se om man kanske får en reaktion där helt enkelt. Om, jag menar, det kan vara å ena sidan, om man bara ska säga, jag menar, det kan vara en impuls till att börja föra ett offentligt samtal om vad ett konservativt kriminalpolitiskt alternativ, hur det skulle se ut. Ja, men, ja precis, för att det här är ju alltså, det här är väl någonting som egentligen, om jag har förstått det rätt, möter de behov som Sverige har idag. Sverige har ju en helt ny situation som vi har fått de senaste decennierna när det gäller kriminaliteten, och vi har en lagstiftning som inte riktigt har hängt med, och då skulle man kunna tänka sig att det här är en, ja, det blir en ny bas för det nya Sverige. Av dem, alltså det där är någonting som, återigen, du säger, det är någonting som förenar de här partierna helt enkelt. De motiverar nya förslag, eller sina nyare förslag, ofta ganska långtgående förslag då, just med att vi har ett nytt brottspanorama. Det är så att säga, jag har inte gått igenom motioner som handlar om snatterier eller tillgångar eller fordon eller samernas jakträttigheter liksom, utan det är de centrala områdena. Det handlar om de polisiära befogenheterna, rättsväsendets möjligheter att lagföra och i förlängning döma brottslingar. Mm. Det handlar om straffskärpningar. Det handlar om de system för straffreduktion som finns, som så att säga producerar väldigt låga fängelsestraff helt enkelt nuvarande. Och de här förslagen som förs fram, de motiveras huvudsakligen att vi har en organiserad och vi har en gängkriminell nätverksbaserad brottslighet som har blivit grövre. Antalet fall av dödligt våld skjuter i höjden. Sprängdåden på svensk mark saknar motstycke, åtminstone i länder som befinner sig i fredstid och inte har någon erfarenhet av långvarig terrorism helt enkelt. Jag menar, det här är skjutningarna, ytterligare ett sånt exempel. Mm. Det är just den bilden, det är den typen av brottslighet som motiverar och skulle jag gissa på har drivit fram allt mer långtgående lagförslag och en allt större profilering hos de här partierna. Ja, nej, men det är intressant. Nya lagar för ett nytt Sverige, vare sig man gillar det eller inte. Så att, det är spännande. Det ska bli spännande att se vad det blir av detta. Det är en intressant rapport och jag hoppas att den får mycket uppmärksamhet. Du ska tacka Tony Gustafsson för att du var med här i Samtal med samhället idag. Jag heter Kristoffer Jarnvall, tackar er också för att ni har tittat och lyssnat på Samtal med samhället producerat av Riks. Tack ska ni ha.
Hej.